Nu har vi ingen mindre än eventets ansvariga här i Speakers Corner. Välkomna hit, Lisa Rudin och Johan Ununger. Vad tar ni med er från de här dagarna? Vad har varit bäst tycker du, Lisa? Alla deltagare faktiskt. Det har varit väldigt bra stämning. Vi har haft väldigt, väldigt duktiga talare och man har kunnat se, tycker jag, en bra röd tråd som har gått igenom hela programmet. Så att vi har inte haft några dipp överhuvudtaget. Jag tycker också det som är unikt med livsmedelsdagarna är att deltagarna bidrar med en positiv attityd. Det är inte alltid sådana här arrangemang i Stockholm kan bli lite sippa liksom, att man är lite kritisk och så. Men här kommer folk från hela landet och man bidrar. Det är en bra startpunkt liksom, för att göra en bra konferens som den här. Ni har gjort ett jättebra jobb tycker jag. Hur många livsmedelsdagar har hunnit bli för dig, Lisa? Faktiskt 12. Det här är mina 12:e dagar, så att det börjar bli veteran. Ja, det är väl 10 eller 11 jag har varit här. 10. Ja, 10:e är det nog kanske. Det är dags igen nästa år, såklart. Vi får ju traditionen vidare. Något tema ni har börjat fundera på som skulle vara lämpligt till nästa år? Eller vill ni ha in några tips på teman? Gärna kom in med tips. Maila till info@livsmedelsföreningen.se så ska vi ta allt under moget övervägande. Men jag tror att Johan nästan fick en idé här på slut. Ja, det har ju varit det här med maten som har tagit över religionens roll. Och att det syns så dåligt i våra medlemsföretagare eller företagen, men framförallt i dagligvaruhandeln. Det tycker jag, hur får vi, alltså maten betyder så mycket idag och det syns inte när vi köper den i butiken. Där finns det mycket att göra, från fakta till känslor och så vidare. Det finns en intressant område där som vi nu ska se om vi kan få fram något ur, tror jag. Det blir spännande. Tack för nu då och lycka till framöver. Tack. Mm.